de vinkel așa. Ok. Hårt arbete lönar sig. In i knät hit nu Sara, driv på sig med höften. Kom igen. In i knät. Nu! Nu! Säger man till Majsen när hon kommer 14 i världscuppremiären? Välkommen! Ska vi hippa bra för Majsen och lever hipp hipp? Hurra, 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 hurra! Bra, vad säger tränarna? Hipp, kung! Grattis till Majsen, 14 i världscupen. Kan ni också komma dit? Bra inställning. Kung!